Nu ska vi gå på disco och dricka choklad på ett fik i Gamla stan tillsammans med Mian Lodalen. Som gäller här. Nu ska vi se om vi får tag i några av arrangörerna. Det här är killen som ska hjälpa mig att filma. Okej, nu står vi på Bläckholmsterrassen mitt inne i Stockholm. Och nu är det en ny klubb som öppnar idag. Den, vad är det idag? Tionde? Tionde. Dagen till ära, så jag har satt på mig en sån här kommunistisk tröja därför att oktoberrevolutionen utbryter på nya diskot Propaganda. Ni är arrangören? Nej, jag jobbar här. Jag är hisspojken. Jag hjälpte till att få namn och resan till Moskva. En gång till. Jag hjälpte till med resan till Moskva för att hämta mörser och sånt. Du har väldigt schyssta sådana här kommunistprylar på det här. Ja. Vad är det? Är det inne med kommunism igen eller vad är det frågan om? Alla propaganda för gay-solidaritet. Hur får man ihop det? I och med att VP gick framåt så jävla mycket så tänker vi att Vänsterpartiet. Tänker vi att gay-solidaritet står på det. Samma våg. Är du kommunist? Nej, jag är moderat. Vi är kapitalister här. Vi är kapitalister. Så det här är alltså bara, hallå, jag vill bara påpeka att det här är ren jäkla kitsch, så det är det. Okej, berätta lite om klubben nu då. Vad är det som ska hända här? Ska det fortsätta eller bara vi kommer köra varje lördag. Vi kommer ha Mrs. Queen som var där innan, dela ut champagne. Vem är det? Mrs. Queen är Stockholms största ny levande legend som drag queen. Hon kommer köra sina filmer på disco hädanefter. Premiär den 27 november någonting. Ja. Jag måste få fråga, blir det alla Pugachova? Varje natt, hela natten. Bara alla Pugachova. Nej, vi kommer ha Stonebridge. Stonebridge mixade Leila Kuh. Mixade, har varit på E-Type, har varit på de flesta. Stonebridge har gjort de fräckaste, häftigaste mixarna. Jag måste ändå bara fråga, är inte liksom marknaden ändå mättad? Det finns ju hur mycket gayklubbar som helst. Behöver Stockholm en gayklubb? Nej. På Söder har Carousel stängt och Gossip stängde för länge sedan och Hemingway och det här är... Vi ska flytta runt nya klubbar. Låt denna gå i 2 månader och sen sticker vi till nästa klubb. Och alla kan hitta en kamrat här. Kamrat! Är det dresscode på att man måste vara liksom i uniform på något sätt för att komma in eller? Nej, det går lika bra alldeles naken. Alla är jämlika på propaganda. Ja, livet är ju inte bara så här party och fantastiska premiärer, utan livet måste ju vara lite örtig också. Lite örtig och lite kaffe au lait och lite kanelbulle och lite god sån här veteklimacka. Och nu är vi i Gamla stan och det är lite kallt men det är ändå ganska cozy och jag tittar, man kan fortfarande sitta ute, det känns skönt. Nu är vi vid Stortorget och har slagit oss ner vid ett härligt robust träbord vid chokladkoppen. Alldeles bredvid kaffekoppen. Nu väntar vi bara in någon slags ägare här som ska dyka upp så att vi får snacka lite med honom. Vad gör du nu? Nej, men man får ju vara lite... Gamla stan är också en turistfälla. Så att nu tänkte att jag skulle hjälpa damen här att ta... Where do you come from? The United States. United States, hon kommer från USA. Så nu hjälper vi henne att ta lite bilder här medan vi väntar på... Nu dök ju den här överkuckorna aldrig upp. Så kan det bli med chefer, de är ju busy och så. Så att vi kör här nu helt enkelt. Hej, vad heter du? Robert. Och du jobbar här? Ja. Hur länge har du gjort det? Sen i tidig våras. Det lät som du skulle säga så här, tidigt 80-tal eller så. Men hur länge har det här fiket funnits?
i 1,5 år, så att vi har inte funnits på 80-talet. Det är ju ganska mycket folk här ändå, det är ju nästan fullt. Brukar det vara så jämnt eller? Det är jättefullt nu på höstkvällen, så är det massor med folk faktiskt. Jag tänkte på det gayflaggen som hänger där ute. Liksom, fattar alla gäster signalen? Fattar de vad det är för flagga? Men jag säger så här, vi har många tyskar på morgonen. De förstår inte det. De har barnvagnar, små barn som skriker och väldigt konstiga beställningar, så de fattar ingenting. Men de går oftast. Vi har Gay Times framme då. Vad hade ni? Gay Times tidning. Ja, och då går de. Alltså, de pallar inte med sig en gay tidning. Nej. Och så tror de att Jenny här är flat också. Och det... Vi förnekar det i tv. Jenny är inte lesbisk. Don't even try her. Usch, vad tråkigt. Det var synd. Men vad rekommenderar du här nu då? Cheesecake. Vit choklad cheesecake. Or white chocolate cheesecake, som vi brukar säga när vi är internationella. Det är gott. Och kaffe och le. Mm. Ja. Men hur är det på mackfronten? Vad sa jag? På mackfronten har vi fått in kalkon för ett par dagar sedan. Ja, som ligger där ute, som vi hackar en bit av. Det där lockar du inte mig som vegetarian med. Som vegor, vad lockar du med dem? Då har vi ostsmörgås. Mycket god ostsmörgås med basilikadressing. Har du någon färdig som man kan kolla på? Nej, för vi gör dem färska. Och alltid fräscht liksom. Så. Kolla här. Wow! Vad är det här, någon slags tv-fjäsk? Det här är absolut inte tv-fjäsk. Det här är mitt egenhändigt gjorda chokladhjärta. Hur gjorde du den? Chokladsås. Valerona chokladsås. Snyggt! Lite så här piffigt. Så hur enkelt man kan sköta till det, va? Men oj, så gay det kan bli. Nej, men det här var ju himla mysigt och skönt. Det var skönt både inne och ute. Man fick inte röka inne nämligen, därför tänkte jag ta en cigarett här. Och det tycker jag alltid är nackdelen. När man rökar själv, då blir man lite så sur. Fast det var skönt där inne. Det har nog inte varit så mysigt med rök, tror jag. Utan de kör nog på helt rätt linje, tror jag. Nu sitter vår väninna här från Virginia och skriver vykort 5. Cheers! Människan är utesluten från den stora existentiella gemenskapen. Den har isolerats i spegelbilden av sig själv, medan andra tittar på. Utanför, runt omkring, innanför. Människan har försatts i karantän, i kosmisk karantän. Människans fria vilja är för farlig för den övriga existensen. Den är ett hot mot den eviga lekfullheten och rubbar universell balans. Människan är ett mycket märkligt väsen. Den är en avbild av Gud, men ännu bara en gud i embryo. Ännu inte född. Människans öde är mycket svårt och dess situation är inte lätt. Den som lever i spegelbilden av sig själv kommer att gå under. Med symboler som ensamhet och frågetecknet har människan ingen plats, finns kanske inte till. Vad är jag? Vem är jag? Vart är jag på väg? Var kommer jag ifrån? Frågetecken efter frågetecken. Ensamhet efter ensamhet. Människans öde är mycket svårt. Den har det inte lätt. Ja, människan är absolut ett enda väsen som måste förneka sig själv. Den måste förneka. Den måste göra upp med sin egen fria vilja. Men den har en suverän möjlighet. Den står mitt i hela existensen och den enda som kan bryta vägen mot en andlig seger för alla, för helheten. Människans uppgift är mycket stor, är mycket viktig. Så människan måste därför isoleras
så länge den inte kan anpassa sin fria vilja i enlighet med den övriga existensen. Men just genom att den står utanför och är en avbild av Gud, är den enda i hela existensen som kan rädda Guds eviga andliga kraft. Ja, det där var alltså, det där var väl inte direkt Gustav Fröding, utan det var ju Mats Bardunge, mannen som har kommit tillbaka till vårt program och som den här gången är med live. Vad säger du, Tuva? Jag skulle vilja höra det igen. Jag hängde inte riktigt med, men jag tyckte... Ja, faktiskt. Du kan få hans telefonnummer. Du kan få en kopia på texten. Jag tyckte du läste bra. Ja, jag tyckte jag läste halvbra, så jag tyckte liksom någonstans så var det väl sådär kompetent, men det var väl inte något speciellt karismatiskt, tror jag inte. Alltså. Men det var ju, vad heter det, det är så svårt andliga texter, så då ankommer det ju på liksom ens egen känsla. Man måste liksom vara trovärdig i liksom i utspelet på något sätt. Så det är väldigt känsliga texter att framföra dem helt enkelt. Alltså. Men vad är en andlig text? Alltså? Är det att man pratar om anden? Det kan ju vara jätteandligt om man får säga... Att vet, solen sken på hennes nackhår. Ja, nej, utan då menar jag liksom den direkta hänsyftningen på det eviga då. Alltså att man på något sätt ska gestalta det eviga då. Alltså, men, ja. Vad är det eviga för någonting? Nu börjar det så här. Ja, det eviga. Alltså, det vanligtvis har man klaffen på det. Ja, det eviga. Nu är det tyst. Det eviga ett ämne. Det eviga ett ämne som finns i oss alla. Ja. Ja, det är ett ämne. Ja. Att vi vanligtvis så brukar vi ha det där snacket liksom efter klockan 12 när alla har blivit liksom, lite, men vi går redan nu in i karmazon 14. Ja, jo, men det... Tillsammans med Mats Bardunge. Ja, det man får ändå vara med här och prata och få sitta tillsammans med Peppa, så måste jag ju få liksom passa på att säga att jag, en gång fick jag en ingivelse och då såg jag faktiskt att Teppas hade varit påve en gång i tidigare liv. Asså. Och det var väldigt märkligt då, för vad jag såg de bild som jag kallade, jag såg alltså då, det var två stycken som gick bredvid det, liksom axel mot axel. Och sen när jag tittade ner mot fötterna så såg jag att du hängde i luften sådär. Du var bara ett barn. Svävade. Det var två kardinaler som gick och liksom pressade dig mellan axlarna. Ja. Och sen hade du såna här näbbskor. Ja, som man har i Lappland. Ja, alltså. Nej, som man har, jag vet inte. Du hade såna. Och sen en gång har det varit en sjungande same också. Du var liksom en finsk same som kom liksom på skidor, och sen så åkte du ner till liksom att berätta stories och sjöng sånger och bytte varor och var väldigt uppskattad. Mm. Ja, det där visste inte jag, det där påven faktiskt, och den där finnen och så. Utan jag trodde att jag hade varit grafiker i någon tysk håla på 1400-1500-talet. Ja, uteslut inte att du kan ha varit det också, ja. Jag tänker mycket på Dürer. Albrecht Dürer. Vilken är... Ja. Jo, men det uppenbart måste jag vara någonting väldigt liksom märkvärd. Men både vissa... Ja, alltså att du är en sån upphöjd natur, så du måste ha liksom under flera liv lärt upp dig på något sätt. Jag tycker liksom det här programmet är nästan som en religion. Mm. Du pratar ju väldigt ofta om existentialism och det existentiella och så här. Och man märker ju alltså att du... Det är någon sorts... mänsklig samvaro existentialism på något sätt, alltså. Men känner jag. Alltså, men jag tycker det är alltså. Men vi byter. Får bara säga en grej. Men är inte alla människor upphöjda? Upphöjda, ja, det är ju, man kan ju identifieras med det, alltså, så man kan, vad heter det, men det är ju inte bra att känna sig upphöjd heller. Man måste ju känna sig vanlig också, men människa tycker jag består av, förutom, ja, människa består utav det. Djur, människa och ande, alltså. Vi har alla de tre. Vi är inte bara människa, utan vi är även liksom högre och lägre. Mm. Så någonstans så har vi liksom ett omfång att vi kan ju liksom spänna oss högre ovanför oss själva på något sätt. Det är det som är upphöjt, alltså. Man höjer sig ovanför sig själv, alltså. Precis. Mats, men du stannar kvar här ett tag nu, för nu när du har kommit hit så tänker inte du liksom gå ut på balkongen och säga om och sen... stiga mot natthimlet. Nej, jag kan inte det. Jag är förbunden fortfarande ändå. Ja, bra. Ja. Stanna kvar med oss. Men du däremot ska ju upp och jobba imorgon, Bitti. Jag ska upp och jobba imorgon, Bitti. Vad ska du göra då? Jag ska jobba på ett födelsedagskalas. Jag ska baka bullar och tårtor och allt möjligt. Åh gud, vad gulligt. Och så ska de gå
gå runt där och bara vara så här stört läcker. Och... Ja, förklädd. Ja. Det är underbart. Jag tappar, liksom, när du tittar på mig, då glömmer jag bort vad jag heter. Jag tror inte att det är gubbsjuk, jag tror att det är, jag vet inte vad det är. Kärlek. Nej, men det är kärlek. Det var helt det. Jo, men du måste bli kär i allting som du tycker om. Ja, det är precis. Fantastiskt. Du klarar av det också. Jo, men du klarar. Jo, men så är det. För att jo, visst, det är jättejobbigt. Jag tycker att det är kul. Nej, jag förstår att det är jobbigt, men det är ju fantastiskt om du kan hitta kärlek i att kunna rikta det mot människor som träffas. Fast du måste, samtidigt måste du lite hård också mot många. Du finns vissa tillmälen ändå till folk där som... Absolut. Som någonstans vill hålla distans till också. Jajamensan. Det kan det vara lugnt. Har du fått någon mat? Va? Nej, har du fått någon mat? Jag ska gå grejer. Men du, Tuva, visst är det lite dressing på någonting? Ja, det är dressing. Vad är det för någonting? Det är väldigt hemligt. Mm. Mm, men du måste ändå säga lite granna. Lite vitlök, lite salt och peppar. Mm. Mm, oregano. Mm. Eller oregano. Mm. Och så lite olja. Mm. Okej. Okay. Sitt du. Sitt du. Vi sitter kvar, vi finns med er. Vi pågår, Mats Bardunge. Tuva kanske måste åka jobba lite. Mm. Annars kommer allting vara toppen. Och på scenen, Håkan Häglund och hans polare Lars Berg. Varsågoda. För vi är olika, lika vi är lika olika vi. Vi är ganska lika ändå, är vi unika vi. Inne i själ och hjärta, vi har samma längtan och smärta. Innanför skalet är vi alla lika vi. Ja visst finns det olika folkslag som kommer från olika håll. Den ena är vit och den andra är svart och den tredje är rund som en boll. Visst kan vi olika saker, kan skilda intressen och mål. Den ena kan snickra, den andra kan sy och en tredje gör fårikål. För vi är olika, lika vi är lika olika vi. Vi är ganska lika ändå, är vi unika vi. Men vi har samma drömmar om lycka, vill ha samma rätt att få tycka. Ja, innanför skalet är vi alla lika vi. Visst finns det olika folkslag som kommer från olika håll. Den ena är lång och den andra är kort och en tredje är rund som en boll. Och visst kan vi olika saker, ha skilda intressen och mål. Den ena kan snickra, den andra kan sy och en tredje jag får i kål. För vi är olika, lika vi är lika olika vi. Vi är ganska lika ändå, är vi unika vi. Men vi har samma önskan och frihet, och när samma drömmar om vihet. Innanför skalet är vi alla lika vi. Ja visst har vi olika tankar, ja olika saker vi vill. Den ena vill skriva, den andra vill måla, en tredje vill fiska sill. Och visst kan vi olika saker, ja varje person är unik. En jobbar i vården, en annan kör buss och en tredje kan politik. För vi är olika, lika vi är lika olika vi. Vi är ganska lika ändå, är vi unika vi. Men vi har samma drömmar om lycka, vill ha samma rätt att få tycka. Ja, innanför skalet är vi alla lika vi. Ja, vi har samma drömmar om lycka, vill ha samma rätt att få tycka. Innanför skalet är vi alla lika vi.
Ja, 4 rätt blev det senast och ingen av mina 2 spikar gick in. Men på dem igen, och jag tar 2 spikar den här gången också. I första loppet får nummer 7, Another Prophet, förtroendet. En häst i form och som i år på 14 starter har vunnit 5 gånger. Sist blev han instängd med en hel del krafter sparade, men de kan han få användning för den här gången istället. Men Perfect Guindo, säger ni. Ja, nu är det ju så att Perfekten, han går bäst när han får springa barfota. Men på lördag kommer det att vara tunga banor och då måste skorna på. Åtminstone säger väderleksutsikterna att det ska bli regn över Borlänge och Romme, som travbanan heter där uppe. Så i lopp 6 spikar jag nummer 3, Rikstens Eko. Det är en häst i toppform och som kommer från seger. Distansen är lång, 2640 meter. Och om det så blir tung bana så kommer den här hästen att vara gynnad, tror jag. För att som alla västerbohästar, vad jag har förstått och kunnat uppfatta själv också, så är de väldigt starka av sig. Så att lång bana och tungt gynnar min spik, Rikstens Eko. Nej, ett tag tänkte jag satsa på 4 spikar. Jag tänkte ta Eastender också i 3:e loppet. Men jag känner också för Yankee Lou, så det fick bli 2 hästar där. Och i 5:e loppet så bör väl Borkrigel vinna. Men jag höjer i alla fall inte på ögonbrynet ifall Pålex K sätter dit nosen först. Ska vi ta raden då? Då har vi först i lopp 1, nummer 7, Another Prophet, reserver 9 och 6. Lopp 2, hästarna nummer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, reserver 9 och 1. I lopp 3, nummer 3 och 8, reserver 2 och 1. I lopp 4, 1 och 8, reserver 3 och 7. I 5:e, 4 och 5, reserver 1 och 2. I 6:e loppet, nummer 3, Rikstens Eko, 6 och 8. Och i lopp 7, 3, 9, 11, 6 och 1. Som vanligt 192 kronor till knappa 100-lappen. Jag kanske har lite tur den här gången eftersom omgången körs på min hemmabana, Romme, utanför Borlänge. Och hör nu noga på, det heter Romme och inte Romme, som många tror. Det här är alltså kontrollrummet som vi ser nu. Och från där, det här kontrollrummet ligger i en lägenhet i huset bredvid passvägen 17. Där är passvägen 15 och där inne sitter Stefan Erdman och hans kamrater och liksom lägger ihop. Och från våran lägenhet så går en kabel tjock som underarmen på i alla fall tjock, medister tjock kabel med, så lägger de ihop det här. I alla fall, allting verkar väldigt tillfälligt och så. Det här är alltså Bengt, vinnarhålets överman och det lika programmets ansvariga utgivare. Som skäller på mig när jag säger snuskiga saker och sådär, men det får man ta. Men det här är ju också en vanlig lägenhet. Vad beror det här på, Bengt? Att allting är så... Vill ni ha det så här råddigt? Nej, vi höll till i 450 kvadratmeter förut. Men vi hade en restaurang och en biljardhall ovanför oss som började brinna en dag i februari. Och vi fick ner en massa vatten i våra lokaler. Och nu ska de repareras och restaureras, de där lokalerna. Och under tiden så får vi hålla till här. Så från 450 kvadrat till en lägenhet på under 100 kvadrat. Och vi försöker hålla nästan samma programverksamhet igång som vi hade när vi hade fina lokaler. Har det här påverkat er programverksamhet? Ja, det är ett magasinsprogram som vi har fått lov att släppa som heter Chatta. Som jag tycker vi kom igång med ganska bra. Men som vi fick lov att släppa, för vi har ingen studio här. Det är minimalt utrymmen. Mm. Men vi hoppas att vi kommer in igen i februari-mars nästa år. Ja, det är så när Bengt gör det här bejublade vinnarhålet, då sitter han liksom i hallen. Ja, där rockhängaren ska hänga, där sitter du och pratar och så står kameran in i sovrummet. Ja visst, folk som kommer hit och märker inte att de passerar studion. Apropå det med vinnarhålet, ja. Apropå Rikstens Eko, jag sa att västerbohästarna var starka. Jag menar naturligtvis Rikstens hästarna. Ja, men det förstod ju vi allihopa. Ja. men jag märker i alla fall att stämningen här bland er på kontoret är väldigt god. Men det är så att man... Ja, men vi är ju så intresserade och roade av det vi håller på med. Mm. Så att även om det är trångt och vi är lite sura på varandra ibland så går det snabbt över. Mm. Så det är en härlig stämning här. Det hör man Stefan Erdmans röst när han sitter ute och gafflar och zoomar ut. Stefan, kan du komma? För att det är nämligen så att det är dags nu för... Vi brukar i varje program besöka Vårby gård. Och där, hej gullgubben, där är kalaskillen nummer 1. Är lika god som du var nummer 1.
Gud vad söt du var. Jag var avundsjuk där. Vadå? Jag är jättehungrig och du sitter bredvid Tuva Novotny som är 19 år och jättesöt och käkar sallad och hon tittar upp på dig som till en pappa. Ja. Eller en farfar kanske. En snuskig tomte. Ja, men så är det. Men i alla fall, jag har uppskattat jättemycket dina inslag, för du har liksom besökt där med Vårbygård och fått fatt på inte husen utan liksom människorna. Ja, nej, just men mycket det med Bengt och människor som tänker och känner och så, som den här Bengt fastighetsskötaren. Ja, idag ska vi träffa en kille då som han har jobbat som fastighetsskötare hela sitt liv. Så är han jätteduktig att måla och då har han tagit liksom och gjort en grej av det, så han har liksom driver fram att han ska måla i trappuppgångar och sådär, så det blir vackert. Mm. Så han har målat bland annat, så han målat 14 våningar i Flemingsberg, så här, våningsplan. Mm. Och det har stått där i 2 år och ingen har klottrat en enda linje på det än. Och det är lite grann om det ska handla idag. Mm. Om honom. Okay. Ska jag ta den här? Du fortsätter, för jag älskar det. Vi har en producent också. Ja. Lasse, ska jag ta och starta nu snart eller? Mm. Okej, okay. då måste du gå in och... Ja, men jag tar, så går jag upp och gullar med. Jag tar den här så kan jag förklara för mänskligheten hur det går till att göra TV. Här är vi nu i TV nu. Här är min kompis som heter... Hans heter jag. Hans heter han. Här är min kompis till. Niklas, de sköter liksom texter och ljud och sånt där. Och sen så vill jag hälsa till Marie som bor i Huddinge och som är ute och super med min fru. Man passar på nu medan man ändå är i TV. Vi ska se. Då är det så här att då säger jag, då har jag gjort ordning. Pass på att starta VB2, då gör du det. Pass på att starta VB2 och mixa nu. Hej, välkomna till Vårbygård och till själva högkvarteret. Här sitter vi bland alla fastighetsvärdarna. Bänke här och en kompis till dig, vad heter han? Berätta, vad tycker ni egentligen om hans komposter? Om Bengts komposter? Ja, det är väl ett steg för framtiden. Ni har en liten komposthink här alltså. K-lådan. Och den luktar som den ser ut. Så det är en tidsfråga innan hälsovårdsnämnden slår till här och gör ett tidsfråga. Då får man hitta, tänk i komposten en vacker dag, men bara stövlarna sticker nu. Ja, frågan är väl om 2000 år när man var greva här, vad de hittar, va? Bänkes komposter eller något fornminne. Jag säger bara så här, av jord är vi komna allihopa. Och vi ska åter till jordvarda. Ja, lägga oss ner och maskarna ska göra sitt. Så maskarna är våra bästa vänner. Idag ska vi prata lite grann om konst. Det var därför vi har presenterat din nya vän här som heter Ekman. Han har inget förnamn nu. Han heter bara Ekman. Han heter det. Hugo Ekman. Hugo Ekman. Du har målat en del grejer som vi ska gå och titta på. Ja, ett par väggdekorationer som vi idén föddes väl utav. Ja, men vi snackar inte här uppe. Vi går och tittar. Ekman. Kom, kolla här, berätta, vad är det här för någonting? Det har de ju tagit för sig hela gården. Nej, det är väl någonting som kommer mer och mer. Det är så kallade uteplatser och det är väl ett sätt för oss att få de här bottenlägenheterna uthyrda. Va? Att det är ju inte kanske så attraktivt att bo på nedre botten här i Vårbygård och likaså i Grantorp och sånt. Men när de får sin lilla privata täppa här så känner de den tryggheten som kan behövas, va? Och sen är kanske en blandning mellan radhuskänsla och hyreslägenhet. Jävligt pyssligt alltså. Ja. Och sen längre... Där har de planterat en lönn, va? Det är ett vårdträd. Ja, just det. Jo. Och sen, nu gjorde han en fråga här för mig. Han skulle ta bort den där bort och göra ett litet sån här tomatland och sånt. Så att jag menar även i såna här sterila så kallade områden så kan det börja växa och blomma och folk... Ja, vi är på gott humör. Jag tror att det här är positivt. Sen avundsjukan, det får man väl ta av. Det kommer alltid vara så att alla kan inte få allt. Va, utan... Nej, precis. Här kan du kränga kompostbänken. Oh, det är kaffet nere på högkvarteret var lite starkt, så jag är lite svettig på näsan. Vad heter det? Hur lång tid tog du på dig? Ja, effektiv arbetstid så tog det mellan 35 och 40 timmar då. Men det var allting med underarbete och handslipning utav ägg och upplimning utav den här makrelitduken. Och så att ungefär 35-40 timmar tog varje väg. Rätt välarbetat alltså. Det är lite, var det svamp eller har du använt pensel där? Ja, jag använder pensel. Jag jobbar med en sån här traditionell, en sån här akryl då på makrelit.
duk då som jag först grundade och limmade upp. Och det är kanske lite jobbigt just med akrylen för att den är inte som oljan, man. Den vill inte täcka sig 100%. Alltså man, det blir inte så här konturskär. Nej, fast jag tycker att det är snyggt. Alltså. Det blir lite mer fräsk över det hela. Ja, och det ska ju se handmålat ut. Va? Jag menar, annars kunde man ju lika bra satt upp en fin bild. Men jag kan lite grann konsthistoria och jag hävdar att du har snott här. Ja, det är en inspirationskälla som jag menar, vi pratar om traditioner. Och jag tror att i dagens läge så är det inte många av skolungdomar sånt som har någon hum om vad gammal god konst är. Va? Det här är alltså ett motiv från Sol och midsommarnatt tror jag tavlan heter. Jag ser här också på ramen, du har lagt ner en hel del jobb även på de här. Det här är det schablon eller? Nej, det är handmålat. Helt handmålat? Ja. Men när man gör någonting som är roligt va, så då är det skoj va. Då tänker man inte på hur jobbigt det är utan då... Och det är ju det jag menar, jag får ju igen det här. Visst kanske ni ser på golv och sånt i fastigheten va, att folk tar hänsyn. Det är inte något visseri. Utan, ja, men här var det verkligen rent. Om man vill, man kommer hem med vänner och bekanta och de säger så här, gud vad snyggt. Och då, ja, men då växer man ju själv va. Mm. Än att behöva skämmas så att man bjuder hem vänner och bekanta på fest en fredagkväll. Man kanske inte heller flyttar så lätt ifrån en sån här ställe där man har det så här snyggt ute i korridoren. Nej, och flytta det är en social sak va. Att man vill ha nya, sätta sin boning någonstans, sina rötter och annat. Men jag tror att det kommer leva kvar i minnet i alla fall. Förstår du att den som flyttar från Vårby gård från Bäckorsvägen 25 kommer antagligen säga så här att jag, när någon frågar så ja det var jättefina väggdekorationer där och det var, jag menar det är ju det som är tanken, ja, att det är en positiv reklam i andra och tredje. Ja, för det gäller att höja statusen på Vårby gård. Ja, och inte bara för vi eller vuxna som bor här, även för barnen som bor här va. Det måste bli slut här att man är liksom någon andra klass för att man bor i Granstorp eller Vårby. Ja, jag hörde, din dotter reagerade när du började jobba här? Ja, och det var rätt så komiskt för att jag blev förflyttad då från Granstorp och det har ju sin jargon det också. Men då sa min dotter som de fick reda på, när hon kom till mig så sa hon, pappa ska du bara jobba i Vårby gård? Ja, så jag sa, ja men det är ju ett gett och så. Och då tänkte jag för mig själv, när våra unga barn som fick själva liksom har den inställningen redan vid 11-12. Jag menar, förutsättningarna lyckas sen, liksom, vad finns det va? Men ja, tanken är ju liksom inte att det ska folk ska tycka, åh vad snyggt, utan tanken är inte, vad är annorlunda? Förstår du? I vår begård här, jag menar... Ja men för mig så är det liksom så här, det är ett statement som säger liksom, ett, jag tror på att det här får sitta uppe. Ja. Utan att bli förstört. Jag menar, det blir vissa små saker, ting man är, och det kan ju bero på kanske att de är arga på mig, att man har kanske haft en konflikt om någonting. Jag menar, hur länge har du fått sätta upp den nu? Nu har det suttit upp ett år ungefär. Och sen, ja, jag har inte sett några skavanker på det. Det här är en liten grej, men det är väl liksom... Det är de här bubblorna som blev, och det, jag menar, det är som tapetskarvar hemma i barnens rum. Va? Ungarna måste dit och känna om det sitter fast eller inte. Men sen just det här liksom att någonting som är skrämmande grej, måla inte med ljusa färger, för då syns... Jag menar, vi pratar i negativ trend hela tiden. Jag menar, folk pratar mörka färger, det ska vara mörkt, då syns inte skadan, då syns inte smutsen. Jag menar, då går man ju med den här negativa trenden. Man får inte vända på begreppet. Ljusa färger, okej, man kanske får städa lite extra, putsa lite extra. Men folk upplever det positivt. Det är ju det som räknas, va? När man kommer hemma. Man ska ju bli på glatt humör när man går in i sitt eget trapphus. Varför man ju hemma? Har du med några planer? Ja, här ska det bli en liten dekoration till som avslutning 25. För att här ska jag måla en lite så här öppen brasa. Så att folk kan stå och värma sig här i trapphuset om det ska bli för kallt. Och jag menar den här visionen att göra saker och ting som kanske inte riktigt är som det ska vara. Va? Och som man har gjort och som man brukar göra. Utan att få folk att reagera, va? Det är ju det handlar om. Va? Och den här lilla öppna brasan då med Coca-Cola-burken och korven. Va? Kanske gör att ungbarnet blir på gott humör och kanske skojar och skrattar om det. Och, ja, det är ju det handlar om. En positiv start på morgonen när man kommer ut och hem. Och. Så det är nästa projekt. Och sen... Jag har en uppmaning till Hugo och kulturministern. Ge den här mannen mer betalt så att han kan göra så här på flera ställen. Ja, jag håller fullständigt med. Noteringar är ju alltid en bok. Hej. Där var jag Stefan Edman. Kanske skriver ner det där. Våran nallebjörn, Stefan Erdman, som sitter i kontrollrummet, nu tillbaka här uppe i lägenheten. Tuva, hon har liksom lite brott. Jag sitter och skriver ner receptet på sallad. Precis,
Och det kommer Benita att lägga ut på den här internethistorien. Så att ni som vill ha receptet till den här väldigt goda salladen, kan jag intyga, ni kan komma att få det. Men då får du inte hålla på och hemla och säga att... Nej, jag ska inte göra det. Utan dressingen. Precis. Mm. Precis.